Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport här, och idag ska vi prata fotboll, och vi har ju med oss en gäst, vår expert här på Degerfors fotbollen i Allsvenskan här, Thomas Ullen Olsson, välkommen. Tack så mycket, det var ju ett tag sedan nu. Så. Ja, nu börjar det bli riktigt sommarväder och grönt gräs och sådär, och fotbollen rullar. Jajamän, och jag har ju spelat 10 omgångar nu, så serien börjar väl sätta sig lite så. Degerfors här kommer ju från, man hade många tuffa matcher här mot topplagen, 3 Stockholmslag, Häcken, Göteborg bland annat också, och 6 matcher och 7 poäng. Vad säger du? Ja, 6 matcher och 7 poäng var ju helt okej. Nu har jag spelat 10 och 10 poäng. Och en poäng per match, har man 30 poäng så tror man klarar sig kvar i år garanterat. Det brukar man göra, förra året krävdes det lite mer. Men i år tror jag 30 poäng kommer att räcka långt. Mm. Om vi börjar med det som har varit oerhört starkt här då, som 3 Stockholmslag hemma på Stora Vallar och AIK, Djurgården, Hammarby. 7 poäng utav 9 möjliga, det är nästan bingo. Ja, det är riktigt bra. Och hemma på Stora Vallar mot bättre lag är Degerfors alltid bra. Det är värre hemma mot sämre lag när de ska föra matcher och sådär, då är det lite svårare. När de fått ligga och tajta till bakåt och så kontra lite, och det har passat perfekt. Det var ju det som kom in på sensommaren förra året, att man kanske inte anföll hejdlöst utan man försöker att vänta ut motståndarna lite. Ja, de var lite naiva och trodde man kunde föra matcherna ordentligt och ligga högt och så var det nästan åkte dit på egen medicin egentligen, vart kontrade. Nu ligger de tajtare bakåt och tajtar till försvaret mycket bättre, så hålla tätt bakåt och så sätta chanser när de kommer. Vi tittar på helheten här och tittar, Malmö ser ju oerhört starka ut och så Häcken till exempel är med där, och vad tänker du om toppen på ligan? Jag tror Malmö har fått en start, en Rydström, och så Rydström är nog en riktigt bra tränare verkar vara också, så de har fått en start. Nu spelar de kryss mot Häcken sist, hade lite flyt och kvittera på ett omdiskuterat mål, så Malmö tror jag kommer att ta det där ganska enkelt i år. Vi bortser sen, vi tittar neråt i tabellen då, så har du mittfältet, men sen kommer ju Degerfors där, och i dagsläget har man 5 lag bakom sig. Ja, men jag tror de kommer hamna där. De kommer ha 4-5 lag bakom sig i år. Nu har ju BP överraskat enormt, har 16 poäng och ligger med i toppen i stort sett över halvan där. Men serien är lång och när den är slut så kommer de ligga bakom Degerfors. Vi har ju lag som Göteborg och AIK som ligger efter Degerfors. Det är superstora klubbar. Ja, men rent spelmässigt, rent i namnmässigt. De har en liten halvnamnkunniga lag, men inte imponerar på mig. Nu slog Göteborg Degerfors med 6-1, men det var tillfällighet kan man inte säga. Men att det var för stora siffror. Men får se vad Göteborg kan, om de får ordning på sitt här. Går tillbaka till Degerfors. Har väl på slutet här fått tillbaka ett lag som, ja, en riktig startelva. Men det har ju varit lite problem med skador under resan här också. Ja, nu igår så spelar de med samma lag som de spelade. Det var första matchen i år, eller första gången de spelade med samma lag 2 matcher i rad. Förut har de haft lite skador, Sebastian Olsson och Granat varit borta. Och de är lite kärnan i Degerfors som det är just nu. Och vissa spelare får inte vara borta då, och blir för mycket ändringar, då tappar de ett. Jag brukar prata om stomspelare. Hur viktigt är det med de här stomspelarna? Ja, men det är jätteviktigt, och speciellt de 3 där bak, att de får kvar. Nu har ju Kårars kommit in och varit suverän, stenhård mittback och även bra passningsfot, som jag trodde han hade varit lite sämre. Var rädd för att han skulle vara lite seg och så, men där han också klarat bra. Det är någon match, något mål han har inte hängt med på, men annars har han varit riktigt, riktigt bra. Vi tittar bakifrån här, vi gör ett ändring här också, Jonas Olsson in i mål och Rosbach ut, norsken som börjar i Degerfors, men Solberg säger ju att det var ett byte för att väcka allihopa, men vad säger du om målvaktssidan? Ja, spontant så tror jag Rosbach är den bästa målvakten av de 2. Nu har han har gjort några riktigt bra matcher, sen åkt på 6-7 mål eller 5-6 mål i baken där, och så 14 på 3 matcher. Det är klart han var tvungen att byta egentligen. Men jag tror att Rosbach är bättre. Nu har Jonas varit riktigt bra när han kom in här, så vi får se. De kan ju inte flytta på han nu när de har vunnit och spelat oerhört mot Hammarby här. Så.
Backlinjen, Granat, Korac, Mamal är vänsterback som jag är imponerad av. Bra vänsterfot och lite lagom tuff. Ja, en hårdingare och en bra vänster. Faktiskt lite konstigt. Degerfors, där han lite mer krossbollar från hans vänsterfot. Annars har de inte slagit så långa bollar förut, men där har de börjat gjort nu. Och han har ju varit den som har tryckt iväg dem med vänstern nu. Mm. Skador som har varit under så, Gravius borta, det är ju lite grann motorn i det här. Ja, Gravius är ju en fantastisk fotbollsspelare. Han har imponerat på mig enormt. Han är god tid med bollen alltid och hittar alltid bra lösningar och är ofta den som hittar de där avgörande passningarna, så han är mycket bra spelare. Vi tittar lite längre fram här där Vukojevic såg bra ut redan förra året men har en hel del chanser nu också, men nu har det droppat in det här. En behörig där för att få de enkla poängerna. Vukojevic, svår spelare. Jag gillar inte alls hans attityd, lite nonchalant förra året och även i år, men så blixtrar han till och så han gör ju fantastiska mål och så börjar han ta för sig mer och mer, och han känner väl förtroende och att han känner att han är första forward och har faktiskt imponerat på mig också. Jag var väldigt skeptisk där inför året, men han har gjort det riktigt bra. Man behöver en spelare som kanske gör 10-15 mål för att få det här, ska vi säga, gratispoängarna. Ja, han gör ju mål från lite udda ställen. Där mot Häcken är ju overkligt mål. Han skjuter från 30 meter rätt i krysset. Samma igår, han framme och på rätt ställe och gör första mål. Och sen har han ju ett jätteläge att göra 3-1 där han utmanar och så kommer till avslut. Fast han har 2-3 hammarbyar runt så där och målvakten gör en jätterädd. 3-1 där och det är 3 poäng. Men han har imponerat på mig faktiskt. Den som kanske har imponerat allra mest på mig, det är Örqvist. Dels arbetsinsatsen och han är lite överallt på samma gång som han dyker upp när målchanser också. Ja. Det var en bra värvning man gjorde där när man fick in honom förra året. Ja, han var bra redan förra året. Mm. Han kan ju spela på flera positioner också. Och även fram och gör mål och där smäller det, en riktigt stark spelare. Så. Nej, också imponerar på mig. Väldigt bra. Mm. Men vi tittar på hela serien, de här bottenlagarna, det är ju inga direkta nollpoängar om vi säger det, utan det är ju inte, det är relativt jämnt ändå. Ja, jag tror det blir en topp med topplag. Malmö kommer av för sig, sen har du Häcken, Djurgården och AIK lite under där. Inte AIK kanske, men Häcken, Djurgården tror jag kommer att vara där. Norrköping har ju börjat bra, får se om de håller i längden. Men sen tror jag det blir ett botten där alla kommer ta poäng av alla där. Och där kommer Degerfors vara med. Degerfors är bra. Jag tror de kommer att hamna högre än många tror i år. Vi ska inte vara där nere och i slutomgångarna som Werner alltid är orolig för. Men man vet aldrig. Men det känns som Degerfors är riktigt bra. Stabilt. Mm, jag har varit inne och känt på laget här nu lite. Och det kommer ju ett fönster längre fram. Vart skulle du vilja förstärka laget? Det är svårt. Det är klart att det vore bra. Nu har jag inte forwarden där för att imponera som den andra forwarden där. Men kanske en forward till som ett komplement till Vukojevic. Annars så känns det bra. Sabit Kar försvinner nu. Det anser jag ingen katastrof. En jättebra person och så. Men håller inte allsvenskan om du frågar mig. Men det känns det stabilt. Och Sebastian Olsson gått upp på mitten nu som kan spela mittback och spela förut. Så där finns det täckning. Två bra målvakter. Så kanske Werner får sitta lugnt i år. Sen har han säkert något där som han vill ha in inför hösten. Är man lite för optimistisk här nu? Eller vad? Det är ju mycket inte, kvar. Det kan man inte vara efter. De har ju ändå förlorat några matcher. Hemma mot Norrköping 0-2. Mjällby borta 2. De har gjort några riktiga djupdykningar, men det får man inte glömma. Även fast de har varit på stabila på slutet här, så Degerfors har en riktigt bra topp, men de har tyvärr för låg lägstanivå än. Jag vill att de ska vara lite stabilare och över hela så. Mm. Där vi sitter nu då, och vi sitter dagen efter att Degerfors tar en pinne av Hammarby som kunde ha varit 3 här då. Nu är det 3 matcher kvar innan, för det är ju tidigare break, 10/6, 10 juni, då är sista allsvenska matchen, sen är det paus till 1 juli. Degerfors har kvar Varberg, Malmö och Kalmar. Varberg på måndag på Stora Valla.
Det är en sexpoängare. Ja, det är en sexpoängsmatch och det, där förväntar sig alla sig tre poäng. Det är en svår match för Degerfors. Där kommer Varberg säkert att trycka, packa hemåt och så kontra. Och det passar inte Degerfors. Även fast Degerfors är bolltrygga och så är de vill inte ha löpdäller med Kordac och i backlinjen där. Så det är en svår match. Men får Degerfors 1-0 där så, och Degerfors kan backa hem lite och så spela, så då kan det rinna iväg, det tror jag. För det kommer komma i, det kommer de här tre matcherna, men sen så när det startar om igen, då är det ju BP 2x2 till exempel som är Stockholms bästa lag, men som man tänkte skulle vara efter Degerfors när det summerar, och där kommer Värnamo, där kommer de här lagarna, och det kommer mycket som kommer att avgöras de veckorna. Ja, du har ju Malmö borta, där kan man ta poäng, det är ju fantastiskt, men det tror jag blir väldigt tufft. Sen har de här lagarna som de slåss emot, och där kommer det bli viktigt. BP dubbelmöte, kan man ta 4 eller 6 poäng där. Men jag tror Degerfors måste kolla en match i taget, det som gäller. Det är en klyscha, men det är nog det som gäller för Degerfors. Man får inte sticka iväg och du ser, vinner man några matcher så är det, nu vann de ju 12 poäng 11 raka matcher i fjol, och det kommer aldrig ske igen, det är jag helt säker på. Problemet har varit det, när man vinner en match så hamnar man lite här uppe, och då gäller det att inte suga på den matchen man har spelat, utan se nästa match och så ställa om från noll. Gör man det så kommer det gå bra. Ja, men sammanfatta det här som har hänt till nu då. Vad tycker du, hur bra man varit så här när vi sätter strax i juni? Ja, men jag tycker de har varierat något. De har haft några djupdyk, men annars har de spelat stabilt. De har haft lite oflytt också. Nu fick de faktiskt en straff förra året fick de ingen. Igår kan det mycket väl vara 3 poäng, men jag tycker att domaren faktiskt dömde för det i Forsgård. För mig är det ingen utvisning, även fast de sa de hade pratat med någon att det skulle vara det. Men jag tycker att försvararen är, som kommer från sidan där, är ju med och täcker. Sen har vi före Hammarbys 1-0 är det väl Campo som lägger sig. Det kan också vara frispark. Men före Degerfors mål så är det Kårars gör en brytning eller en kapning på egen plats där de släpper, och så Degerfors är 1-1. Sen har vi 2-1, så är Hammarby 2-2 lite turligt, har på ett ben över, men sen är det ju en solklar straff till Hammarby tycker jag. En straff när det står 2-2 där Granat drar i kullen i straffområdet. Så där hade man lite flyt, men jag tycker att Degerfors, var det något lag som skulle vinna igår så var det Degerfors. Det var en riktigt bra match, men igår hade de domslutna med sig tycker jag. Vi pratar om 30 poäng för att hänga kvar här. Varje poäng är ju oerhört viktig nu. Ja, en poäng var bra igår egentligen. Hade du frågat mig före hade jag tagit en poäng. Men efter så klart 3 poäng hade, när man har 2-1 och en man mer. Ett skott som tar på ett ben, målvakten, han är chanslig på bägge målen, så att han gör ju en bra match igår. Men en poäng är helt okej igår. Publikmässigt stödet under våren, vad säger du? Nej, men nu har de senaste 2 matcherna varit som det ska på Valla. Det ska vara fullt när Degerfors spelar hemma. Det får man se allsvensk fotboll i Värmland i Degerfors, så då ska det vara fullt. Det är 5-8 och det kan vi kräva det. Nu har de bara en match kvar här innan vi kommer in i juli då, som kommer vara på hemmaplan i Varberg, men sen kommer ju de här matcherna sen juli semestermånad och sådär. Ja, det är väl det som är problemet, att när AIK och Hammarby och de här kommer, Djurgården, då de har ju med sig 1500 och får plats där på, så man får ju lite bonus där naturligtvis. Men det är mot Varberg de vi verkligen behöver stöd, då behöver folk komma och stötta Degerfors. Det vad som kommer efter break, och så kommer fönstret också. Det sägs ju att det finns resurser för att förstärka laget. Men du känner, det kanske inte, det låter på dig som att det är ingen givet ställe vart man ska förstärka. Nej, förra året var det mycket enklare. Då behövdes det ju massa spelare egentligen. Men i år känner jag inte så. Sen kommer han säkert att fylla på med något. Men vill han ha något, så är det nog riktig spetskvalitet i sådana fall. Men det känns som det är mycket mer stabilt över hela laget. Man har växt in i den svenska kostymen en aning, eller? Ja, det tror jag. Det känns så. Så jag har ingen aning vad han tänker där eller vad som behövs. Men viktiga saker här när naturligtvis att vinna över Varberg till att börja med, men framöver här under sommaren, vad är de viktigaste sakerna för Degerfors för att få detta att lyfta lite till? Nej, men det är ju att få stabilitet så att det inte blir
5-6 mål i arslet. Det får det inte bli. Jag försöker se positivt på det med. Det är bättre att förlora med 6-1 eller 6-0 istället för att förlora en jämn match som man kanske är bättre med 1-0 eller 2-1. Men det tror jag är viktigt. Sen har vi ett problem. Det viktigaste är att behålla de spelare som finns där. Jag tror Gao, du har Boussaien, du har ju många Gravius. Det kan ju vara andra klubbar som rycker i dem. Nu vet jag inte kontraktsituationen där på, men jag tror Gauss går ut och igår var ju fantastiskt bra. Mm. Det gäller att behålla laget. Om Degerfors kan få göra det ett år, det har väl aldrig hänt heller. Att man får ha samma startelva två år i rad och så fylla på med de spelare man vill. Så det är ju svårt för en liten klubb. Mm. Många klubbar vill ha spelare. Mm. Men det här läget Degerfors sitter i nu och har fem lag bakom sig. Man är ju vana att vara där nere, men det är ju ett par av lagarna som inte är vana att vara där nere. Sirius är ett exempel. Man har ju sett att Ola Andersson har ju till och med sjukskrivit sig. Ja, nej, men det kommer vara tufft för de lagarna. Sen har vi Göteborg, AIK. Det är tufft. Det är nog tufft att spela i AIK nu. Där de är vana att ligga toppen och så. En jävla press från supportrar. Det är inte, ja, det är klart att det är på Stora Valla med, men det är inte den här, du har firman som ligger bakom mycket. Det kan vara hembesök och allt om du inte gör. Ja. Så det tror jag också är, det är stentufft alltså. Tränarna uttalar sig lite skumt där också ibland. Långsamma, vi har ett av de långsammaste lagen i Allsvenskan, sa han tidigt. Och var någon gång att vi gjorde inte ens en bra avspark, sa han. Och lite sådär. Det här kanske kan spela Degerfors lite i händerna? Ja, jag tror väl att de här storlagarna kommer att hämta sig naturligtvis och klara sig kvar. De lag Degerfors ska efter, det är Sirius, Varberg, BP, Värnamo, Halmstad. Det är en 4-5 lag och de lagarna är mycket sämre i år än förra året. Så att det känns tryggare i år, även fast det är farligt att säga. Men jag tror det kommer att spela Degerfors som de gör nu, så kommer det inte vara något problem. Då kommer poängerna ramla in. Det tar vi som ett tecken, ja, att du säger det. Thomas Hullen Olsson, stort tack för att du tog dig tid. Vi syns längre fram. Jajamän. Och till det andra, ni följer väl Glimt TV på Zappa, Tele2, Telia. Ni hittar oss på glimt.tv. Ni finner oss på YouTube. Och ha nu en bra sommar. Tre matcher kvar för Degerfors här innan vi åker framåt. Och det är ett uppehåll sedan i juli. Och då kommer de riktigt viktiga matcherna. Ha en bra fortsättning. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.